Hej och välkommen till den här filmen där jag tänker berätta om hur man gör linjär regression i R. Till min hjälp då så kommer jag att ha ett datamaterial om poliseffektivitet som vi också använt tidigare. Jag ska också säga då det att jag kommer att gå igenom hantverket, alltså hur man gör i R. Jag kommer inte prata särskilt mycket om de tekniska detaljerna kring linjär regression och inte heller de statistiska detaljerna kring linjär regression. Den här kommer vi att fokusera på hur man faktiskt då gör en linjär regression i R. Och så, vi börjar med att läsa in det här materialet. Jag döper det till DataFrame. Vi läser in det som vanligt. Det är en CSV-fil som är semikolon separerad. Jag kan inte öppna den. Ja, vi behöver ha CSV också här. Så. Och den innehåller då samma variabler som tidigare. Vi har brottsoffer, vi har kön, ålder, antalet utbildningsår, rädsla för brott och poliseffektivitet. Linjär regression då, det är ju mest relevant att använda så när man har en hypotes. Och då när man vill undersöka den hypotesen. Och antingen då att man har en hel modell eller att man har i det här fallet då, så tänker jag att vi har en hypotes som säger att de som då är utsatta för brott, att de anser att polisen är mindre effektiv, och så tänker vi oss då samtidigt att det finns en mothypotes och säger att ja, men de som är utsatta för brott, ja, de är också mer rädda för brott, och det kanske är så att det är den här rädslan som gör att man då tänker sig att polisen är mindre effektiv. Nu ska jag flytta på mig lite grann så att jag kommer i vägen. Gör mig lite mindre också. Och det är det vi ska testa här då. Och så till vår hjälp kommer vi också då att lägga in ett antal kovariater, alltså kön och ålder, som vi då kommer ha som kontrollvariabler, confounders, och utbildningsår, ska vi inte glömma bort. All right, så vi börjar helt enkelt då med att göra en linjär regression, och vi tänker att vi gör först då en bivariat linjär regression, alltså en linjär regression, det var en beroende och en oberoende variabel. Och när vi gör då linjär regression i R så använder vi oss av ett kommando då som är inbyggt i baser som är LM för linear modeling. Och jag rekommenderar ju starkt också att man döper de här, man skapar objekt som innehåller de här regressionerna, för att då kan man göra mer analyser med dem sen. Så jag kommer då att göra den första regressionen här, kommer vi döpa till M1, modell 1. Och sen skriver vi LM, linear modeling. Och sen skriver vi då in det som är vår beroende variabel. I det här fallet är det FI. Jag tror att det där är ganska. Nu ska vi se. Ja. Chains. Nästa var alldeles rätt. Vi får se. Och sen lägger vi då in då crime. Victim. Och så talar om vilket datamaterial vi ska använda oss av. Då kör den ut den där. Det kommer ingenting av det. Men man kan då lista resultaten här. Jag skriver summary. M1. Nu ska vi se. Nu gör jag lite i vägen. Kan jag flytta mig hit? Oj, jag flyttar fel sak. Jag flyttar mig över hit. Vi kan se då på resultaten här. Ja, så vi har ju dels då ett intercept som är 15,96. Det säger oss inte jättemycket. Så att egentligen så skulle vi behöva titta på vår beroende variabel först och främst. Du ser att den går från 0 till 30. Så vi har då vår intercept ligger då på 16. Crime victims, de som då är utsatta för brott, de har då ett lägre värde, vilket då antyder då att de anser att polisen är mindre effektiv. Och den ligger då på minus 1,66, och den är ju då också kraftigt signifikant, eller kraftigt signifikant, den är statistiskt signifikant i alla fall. Utifrån det p-värdesmåttet som vi har här ute så kan vi se det både från p-värdet och från asterixen. Vi kan faktiskt också se det från standardfelen. Och så. Och det är bra. Eller det är intressant. En sak man kan göra här nu då, alltså vi använder oss i det här fallet av en numerisk kontinuerlig variabel som beroende variabel. Och så använder vi oss av egentligen en kategorivariabel, eller en faktorvariabel här, som vi mäter gentemot. Och egentligen då, om vi skulle gjort det här till exempel i SPSS eller så, det är egentligen gör det att den omvandlar den här kategorivariabeln så att den blir en dummy-variabel. Alltså en variabel då som egentligen går från 0 till 1 och så mäter den då eller undersöker den då
i den här linjära, i själva modellen, så gör den alltså om det här till en dummy variabel. Men i R då så behöver man inte tänka särskilt mycket på den här med dummy variabel, för att den gör det automatiskt. Det finns några saker då som kan vara lite bra att känna till. I det här fallet är det inte en jättestor grej och så, men ibland så kan man ju vilja ändra på. Som ni ser här har vi yes. Det är de som blivit utsatta för brott, som deras värde som visas här i relation till de som inte har blivit utsatta för brott. Ibland så skulle man kanske vilja ändra på det där också. Så att det är de som då har inte blivit utsatta för brott som visas här. Jag tänkte att jag ska visa hur man gör det. Nu är inte det, i det här fallet så är inte det superrelevant för den här modellen då, eller för den här analysen. För i den här analysen så skulle vi ju hemskt gärna vilja ha det på just det sättet. Vi vill se vilket värde som de som har blivit utsatta för brott har i relation då till de som inte har blivit utsatta för brott. Så. Men vi kan, om vi ska kunna göra om då värdena här, så behöver vi ha faktorer. Så vi behöver kolla först om R förstår crime victim som en faktor. Och det gör den inte. Så då måste vi alltså börja med att ändra på crime victim. Så att den är en faktor. Så. Och så kan vi kolla det igen och det verkar då sant. Och så kan vi köra den här. Vi kör inte den igen, utan det vi ska göra då är att vi ska byta. Då använder vi ett kommando som heter då relevel. Så markerar vi den här, tar bort den, lägger in det igen. Och då behöver vi då veta vad det är för någonting vi ska lägga in, så då kan vi göra en levels. Och då har vi no, det är det vi kan lägga in då, för vi hade yes förut. Här lägger vi no, ska vi se. Och, nej, det var ju precis tvärtom. Det som man har här, det är alltså det som man har som referensvariabel. Eller referenskategori. Så vi lägger alltså in yes istället som referenskategori. Och då kommer vi få nej här, och då blir det också den här tecknet då positivt. Vilket ju innebär att de som inte blivit utsatta för brott, de litar mer på polisen än de som har blivit utsatta för brott. All right. Men det är bra, då vet vi hur man gör det. Men vi ska inte ha det så, utan vi lägger in no här igen så att vi får den så som vi hade den från början. Så vi får minus där. All right, men då tänker vi oss här då att vi kanske först och främst då undersöker om den här relationen som vi har hittat, om den också är giltig även om vi skulle kontrollera för våra kontrollvariabler. Alltså de här variablerna som vi har här nere, kön, ålder och utbildningsår. Så vi lägger helt enkelt in dem. Först och främst kan vi titta på hur det ser ut. Så tar vi gender. Det är alltså då en män och kvinnor. Det är alltså en också en kategori, en faktorvariabel. Vi kan då titta på ålder, och det tror jag i alla fall är en. Vi kör den här ändå sådär, så kan vi se det. Men jag tror att det är en numerisk app. Kan vi se hur den ser ut istället med summary. Yngsta är 15, äldsta är 98. Vi har 9 stycken NA:n. Medelvärde på 50 år, median på 49. Då kan vi också då titta på den sista som är då utbildningsår, och den är nu också då en numerisk variabel. Går från 0 till 42 utbildningsår. Ta bort dem där, så nu vet vi hur den ser ut. Då lägger vi in M2, nästa modell, LM, precis på samma sätt som förut. Det var ju otroligt krångligt det här. Och så har vi då vår crime. Behöver inte göra om den då. Kommer vi vara victim. Och så för att då lägga in variabler så lägger vi helt enkelt bara till ett plus. Så den här fungerar precis som. Den följer väldigt, väldigt stor utsträckning då. Så som den, så att säga, den linjära regressionsekvationen ser ut. Och då lägger vi alltså då in här gender. Vi lägger in, det kan vara mer om vi hade ålder, så lägger vi in, om jag trycker fel hela tiden, där ska jag trycka, är du, nu vill vi se vad den heter, den har jag glömt bort vad den heter, nu ska vi se, där står den någonstans, ja, där står den, är du years. Och så datat är lika med df, så kan vi då göra en summary igen.
Och då kan vi ju, inte på df, vi ska ju samla upp på m2. Och då kan vi se att vi fortfarande har en sin statistiskt signifikant relation. Om vi då kör den här också m1 så kan vi jämföra också lite grann. Nu ska vi se om vi kan se det. Så vi hade minus 1,6 här. Och när vi då körde in kön, ålder och utbildningsår så sjunker den då till minus 1,59 eller 1,6. Sen sjunker en del, så det finns en del som förklarar då en del av relationen mellan brottsofferskap och huruvida man anser att polisen är effektiv eller inte kan förklaras av då kön, ålder och utbildningsår. Men vi har fortfarande en stark, en statistiskt signifikant relation mellan brottsofferskap och huruvida man har anser att polisen är effektiv eller inte. Sen kan vi titta på de andra också. Vi kan ju säga att i det här fallet är det bara kön som är statistiskt signifikant. Och då kan man klura på om man verkligen ska ha med de andra. Men för den här i den övningens skull så kommer vi ha med de här två andra också. Det kan ju också vara teoretiskt relevant att ha med. Och som ni ser här då så är det män som är de vi mäter gentemot. Så om vi kan göra samma sak här då. Vi kan titta på hur den där ser ut. Gendervariabeln. Den är inte heller då en faktorvariabel. Nu gör vi om den till en faktorvariabel. Så jag vet inte varför det inte är så. Nu ska vi se. Så. Och där får vi med female och male. Så då kan vi göra på samma sätt som vi gjorde tidigare. Att vi kanske vill visa. Vi vill visa relevant kvinnor istället. Och då är det, vilken är det då vi ska ha som referens? Ja, om vi vill visa kvinnornas värde, då ska vi ha männen som referens. Och det blir på det där viset. Och då ser ni då här att vi har female, då har vi då en positiv här effekt. Kvinnor tycker alltså att, eller anser, tror att polisen är mer effektiv än vad män gör. All right, och då ska vi lägga till ytterligare en variabel i det här sammanhanget. Och det är ju vår rädsla för brott. Ska vi se vad den heter bara. Så att inte skriver fel. Kan gå upp lite och köra den. Fear of crime heter den. Så det var inte så svårt att komma ihåg kanske. Så. Då kan vi köra. Och då ska den där inte heta M2. Den ska heta M3. Så kan vi då kolla på den också. Oj. Ja, och då får vi ut det värdet också. Nu kan vi ju se här också att ja, men vi har fortfarande då fair crimes är statistiskt signifikant. Vi har fortfarande statistiskt signifikant vad gäller vårt brottsoffer, de som är brottsoffer. Så alltså är det så att de som är brottsoffer att de anser att polisen är mindre effektiv än de som då inte är brottsoffer. Och det här är då oberoende om man är rädd för brott eller inte. Vi kan ju också se här nere om vi granskar de här R2-värdena. Att det är ju väldigt liten då, att modellfitten är väldigt, väldigt svag i den här modellen. Och jag skulle ju säga att man behöver ju komma upp i kanske 0,08 för att man ska ha en modell som är någonting man kan liksom, ja. Jag ska inte säga att man inte kan lita på den här, men det finns ju anledning att tro att det finns andra saker som spelar roll här som vi inte mäter. Och det kan vara saker som då påverkar den här relationen mellan brottsofferskapet och huruvida man anser att polisen är effektiv eller inte. Men givet den hypotes vi har lagt hittills så ser det ut på det sättet. Nu finns det då, om man då vill få ut en liten finare tabell av det här så kan man använda sig av ett paket som heter Stargazer. Och det här är ett ganska komplicerat paket egentligen, så jag har gjort en snippet på den här. Egentligen ska jag förbereda det, men jag kan visa lite kort i alla fall hur det fungerar. Vi skriver in library och så skriver vi då Stargazer om ni har den installerad. Om ni inte har den installerad då kan ni köra Pac-Man, givet att ni då har installerat Pac-Man. Då kommer den att titta upp om Stargazer finns eller inte. Då finns den inte, kommer den installerad. Men i alla fall så finns den ju. Om vi då gör så att vi skriver Stargazer. Och så skriver vi helt enkelt på M1, M2, M3. Så kör vi den. Då får vi fram en jäkla massa konstiga siffror. Det här som vi, eller siffror, massor av olika saker. Det vi får fram här, det är alltså egentligen då hur den här tabellen skulle skrivas som man skulle skriva i LaTeX. För våran del så är det här inte särskilt, ger oss inte särskilt mycket. Så vi hoppar ner här.
Och så tror jag att vi ska skriva type equals. Och så skriver vi pipes. Kan det vara det? Nej, det ska inte vara pipes. Det ska vara text. Vi ser om det här funkar. Yes, då får vi fram vår variabel här som lite snyggare. Får vi göra den lite mindre. Så att det syns. Nu var jag vägen då för mig själv här. Jag ska flytta på mig lite grann. Jag flyttar mig dit kanske. Jag gör mig också lite mindre så att jag inte är så mycket i vägen. Så, och då kan man ju se då här. Här nu får man fram då en enklare tabell där man då listar med modellerna. Vilket ju kan vara praktiskt. Då har vi standardfelen då inom parentes. Och det här är ju en helt okej. Okej tabell att använda sig av. Det har p-värdena här. Så de listar vi asterixer. Och vi kan liksom ganska enkelt att se. Följa den här. Crime victims. Ah, vi har den där. Den där blev ju inte särskilt bra. Nu fick vi två ledder här. Den ska vi ta och göra om då. Vi tar bort helt enkelt den här level. Så. Och den här. Och så kör vi om den här. Nu så får vi den att den ser lite bättre ut. Nu är jag å andra sidan då i vägen. Men jag kan ju bara hoppa ner några steg så att den där kommer upp. Jag tror att ni kan se den där. Jag kan göra den lite större också. Så. Lite större blir den i alla fall. Den är hyfsat stor. Men den här kan man ju då kopiera in eller så. I alla fall så ser man det ganska tydligt hur resultaten då ser ut. När man har en sån här. När man använder sig av Stargazer. Sen kan man då som sagt göra det till en LaTeX-variabel eller till en HTML-variabel. Och gör man det till en HTML-variabel, då kan man sen ta den från en webbläsare, kopiera den och klistra in den i Word om man använder Word. Det finns också andra funktioner här. Så vi kan till exempel ta bort väldigt mycket av de här de måtten här nere om vi känner att vi inte vill ha dem. Men framförallt så kan vi använda så olika stilar. Så den har ett antal stilar då, Stargazer. Så en av de här stilarna är till exempel då American Sociological Review, tror jag. Jag tar Styles, lika med. ASR. Och så kör vi den här. Så kollar vi på den. Nu gör den jättemånga saker som inte var riktigt meningen. Ja, nu ser vi att nu ser ju den här tabellen då lite annorlunda ut. Den är lite renare också, kanske enklare att kopiera. Om vi då tar och gör den här till, istället för en text, om vi tar och gör den här till en HTML. Så får vi då HTML-koden. Om vi då tar den här HTML-koden. Så. Kopierar den. Och så kan vi dra tillbaka den, för nu blir den här, behöver vi inte ha den här så här stor. Vi drar tillbaka den, dit ungefär. Och så öppnar vi upp en fil här. Kan vi döpa den här till tabellen. OLS-tabell. OLS, kanske inte ska göra en punkt, utan vi gör så här. .html. Och så klistrar vi in den här koden här helt enkelt. Så får vi se vad som händer, om det funkar. Jag kan försöka öppna den där i Firefox. Och då får vi en sån här ganska fin tabell. Hur som helst så kan man i alla fall jobba med tabeller på det sättet. Men det viktiga här är att man kan då, för våran del så kanske det är enklast ändå att ta den här som text. Just det här fallet så ska vi se om vi kan gå in på och fixa med det senare. Så. Då kan vi i alla fall se ungefär hur utfallet blir på ett ganska bra sätt. All right. Men jag tänkte att jag stannar där. Hoppas att ni har fått med någonting från den här filmen.